Jag flyttade nyligen in i ett nytt hus. Hela min situation är lite komplicerad just nu. Huset är riktigt stort och tillhör en släkting som är bortrest under några månader. Jag skulle alltså vara i detta stora hus helt själv, så jag var lite nervös. Huset var rätt så tomt tills jag flyttade in mina grejer. Och jag höll just på att packa upp lite fler saker, då dörrklockan ringde. Ljudet gjorde mig riktigt illa till mods, då huset jag bodde i låg väldigt avsides. Man var tvungen att åka långt, långt in på en väldigt avskild gata för att nå huset. Och när jag öppnade dörren stod en gammal tant på andra sidan. Och detta var mitt på ljusa dagen, men det var ändå någonting som var konstigt med henne. Som gav mig en konstig känsla i magen. Hon var riktigt lång och det var något med hur hon såg ut. Det var som att inga av hennes kläder passade henne. Hon skakade min hand och log åt mig och sa att hon kom från grannskapsföreningen eller något. Hon frågade ifall hon kunde få komma in och byta några ord med mig. Min första tanke var att säga nej. Men jag kom inte på någon bra anledning just då. Hon var ju bara en gammal tant. Vad skulle hon göra liksom? Nu i efterhand önskar jag verkligen att jag stängt dörren i ansiktet på henne. Vi gick in mot vardagsrummet och hon klampade efter mig. Det lät som att hennes skor inte riktigt passade hennes fötter. Som om hon klampade med fötterna bakom mig. Väl framme i vardagsrummet satt hon sig bara ner i en fåtölj och flinade åt mig tills jag satte mig ner i soffan mitt emot. I ungefär en halv minut satt hon bara där, knäpptyst, och yttrade inte en enda stavelse. Hon bara satt där och log åt mig. Och den pinsamma tystnaden blev bara mer och mer konstig. Just när jag tänkte bryta tystnaden så började hon gräva omkring i sin ficka och presenterade sedan vad som såg ut att vara en riktigt gammal godis. Här, sa hon. Ät den. Jag kanske borde påpeka att hon pratade väldigt tyst, så det var svårt att höra något hon sa. Jag tog emot godisen och tog av plasten, och karamellen var mörkröd, nästan svart. Jag stoppade den i munnen eftersom hon tittade på mig med det där äckliga leendet och nickade om och om igen. Har du någonsin känt lukten av en soppåse på en varm sommardag? Den äckliga kvavalukten. Det var så karamellen smakade. Jag ville spotta ut den där och då, men ville inte verka ohövlig mot tanten. Så jag tuggade den fort och svalde den. Tanten hade pratat med mig medan jag tuggat på godisen. Men med min panik över den fruktansvärda smaken och mitt tuggande och att hon pratade väldigt tyst så hörde jag inte ett ord. Min mun hade fyllts med smaken av ruttet kött vid det här laget. Så jag reste mig upp och sa till tanten att jag skulle gå och ta ett glas vatten bara. Jag sprang in i köket och sköljde bort den äckliga smaken. Och när jag kom tillbaka till vardagsrummet var hon borta. Jag hade varit i köket i mindre än 30 sekunder. Min första tanke borde ha varit att hon lånat toaletten eller var så stressad att hon bara hade gått. Istället letade jag igenom hela huset. Jag letade i varje rum och var så rädd att jag skulle öppna en garderob eller kolla under sängen och hitta henne i hopkura där under, flinandes mot mig. Hur som helst så hittade jag inget konstigt någonstans. Men jag var fortfarande spänd och förvirrad. Jag tittade ut genom ett fönster och såg att solen var på väg ner. Den natten satte jag en stol emot min dörr. Jag kunde fortfarande inte skaka av känslan att den gamla tanten fortfarande var någonstans i huset och gömde sig. Jag vaknade runt 2 på natten då jag hörde knarrande golvbrädor ifrån nedervåningen. Det är ett gammalt hus. De brukar låta så här. Intalade jag mig själv, tills ljudet plötsligt slutade. När jag vaknade upp på morgonen därefter, fann jag en liten röd karamell på vardagsrumsbordet. Jag berättar samma sak för er som jag sa till polisen. Nej, jag kunde inte vara helt hundra på att karamellen inte legat där kvällen innan.
Polisen berättade att föreningen som tanten sade sig tillhöra inte existerade och att jag slösade deras tid med detta nonsens. Efter att de gått sökte jag igenom hela huset igen. Denna gången kollade jag även runt om huset. När jag var klar hade jag lugnat ner mig lite och började se på min situation mer rationellt. Tanten lämnade säkert godisen på vardagsrumsbordet där dagen innan och jag hade bara inte lagt märke till den då. Jag hade sökt igenom hela huset 2 gånger. Det fanns ingen chans att någon hade gömt sig någonstans inne i huset. Hon var säkert bara någon halvsenil tant som vandrade sin väg när jag var i köket och drack vatten. Jag gjorde mig redo för sängen med tanken om att allt var helt okej. Och jag bestämde mig även då för att inte göra något så barnsligt som att blockera min dörr med en stol igen. För vad hade jag fruktat? Om hon fortfarande var i huset, så var hon ju bara en gammal tant. Hur skulle hon kunna göra något? Någon gång mitt i natten vaknade jag abrupt av känslan att något var fel. Jag antog att jag måste ha hört något när jag sov. Jag vände mig om i sängen och sträckte mig mot sänglampan. Jag fumlade runt lite då jag inte riktigt vant mig vid rummet riktigt än. När jag till slut tänt sänglampan såg jag den gamla tanten stå där precis vid sängkanten. Jag såg bara en glimt av henne. För så fort jag såg henne skrek jag till och hon backade onaturligt fort ur rummet och in i den mörka hallen utanför. Jag flög ur sängen och tog tag i min stol och tryckte den så hårt jag kunde emot dörrhandtaget. Jag sprang sedan mot nattduksbordet och plockade upp min mobil. Ingen täckning eller nät. Typiskt. Att hoppa ner från fönstret hade funkat. Det var inte allt för högt. Om jag bara landade rätt så skulle det kunna gå. Men tänk om jag skulle vricka foten. Eller något liknande. Jag fick en bild i huvudet att jag låg där på gräsmattan krypandes och att kvinnan kom springande bakom. Jag bestämde mig för att jag inte ville riskera något sånt. Detta gav mig 2 alternativ. Vänta ut natten i mitt sovrum eller försöka ta mig ur huset nu. Jag bestämde mig för det senast nämnda. Jag bröt av ett av stolsbenen och gick försiktigt ut i den mörka hallen och kände försiktigt mig för efter strömbrytaren. Jag hittade den och när jag tryckte på den lystes hallen upp men blev sedan mörk igen. Jag provade strömbrytaren några gånger till men den funkade inte längre. Jag använde min mobil som ljuskälla då jag sakta rörde mig i den mörka hallen emot trapporna till nedvåningen. Ljuset lös knappt en meter framför mig och jag kunde knappt se något i de halvöppna dörrarna till de andra rummen. Jag hoppade till vid varenda skugga jag såg och jag var säker på att när som helst skulle det där fruktansvärda ansiktet komma framifrån ingenstans flinandes emot mig. Jag tog mig ner för trappan och fram till ytterdörren. Jag hade låst den och använt kedjelåset. Just när jag sträckte mig emot det första låset hörde jag snabba, ojämna fotsteg komma från övervåningen som närmade sig fort. Jag började låsa upp det första låset. Ett högljutt skrik kunde nu höras bakom mig som kom halvvägs ner från trappan och jag började själv skrika samtidigt som jag vred om låset helt och öppnade dörren. Dörren fastnade fort. Jag hade glömt att låsa upp kedjelåset. Jag tittade fort bakom mig och såg den långa, smala figuren av kvinnan som halvsprang och halvramlade ner för trappan med sitt huvud böjt bakåt upp mot taket och munnen helt på. Jag minns inte ens hur jag fick upp kedjelåset. Jag kanske bara slog upp dörren med en sån våldsam kraft att det gick av. Hur som helst, det sista jag såg av kvinnan var hennes ansikte. Centimeter ifrån mitt, då jag slängde igen dörren i hennes ansikte. Jag sprang till det närmaste huset och bad om hjälp och efter en stund var polisen på plats. Jag fann mig själv helt i chock och pratade i osammanhängande meningar. Återigen fann polisen ingenting. Detta var för 2 veckor sedan. Jag bor hos en kompis just nu. Jag sover med ljuset tänt varje natt och med dörren blockerad. Husets egentliga ägare har inte kommit hem från sin semester. Och jag är inte helt säker på vad jag ska säga till dem när de kommer hem. Men jag måste stoppa dem från att sätta sin fot i det där huset på något sätt. Jag tror inte huset var hemsökt. Jag tror att allt detta var ett inbrott. Jag hoppas bara att det var huset hon ville åt. Och inte mig.